Vi är väldigt glada att ha stjärnkrögaren Niklas Ekstedt här idag. Vi lagar mat som man mår bra av, Niklas, för det är du väldigt, väldigt engagerad i. Precis, framförallt hur man blir lycklig och får ett härligt välbefinnande. Och att man kan, kosten kan påverka hur man mår, helt enkelt. Ja, men hur ser det sambandet ut? För att det låter ju toppen att man kan äta sig glad. Sambanden det går ju lavinartat med forskningen kring lycka och mat och hur det är kopplat ihop. Dels är det ju sensoriskt, hur man äter och att man dricker någonting och äter någonting som luktar gott och smakar bra. Men också att man liksom verkligen får en härlig mage. För att känslan, magen, välbefinnandet sitter ju här. Och frisk! Ja. Liksom. När du mår illa eller du mår dåligt över någonting, då sitter ju det kring magen. Mm. Och för att må bättre så ska vi äta varierat. Äta så mycket olika saker som möjligt. Folk brukar ofta fråga mig, men vad ska jag äta? Ge mig ett råd. Men det går inte att ge ett råd. För att ger man ett råd och börjar äta en sak, då äter man monotont, och äter man tråkigt och då mår man dåligt. Mm. Äter du bara gluten mår du dåligt, äter du bara kolhydrater mår du bara dåligt, äter du bara en grönsak, då kommer du till slut känna dig som en kanin eller som en älg som går och betar. Och det vill man inte. Nej. Man vill äta olika saker, du vill äta mjukt, du vill äta varmt, du vill äta kallt, du vill äta surt, du vill äta bäst. Och just nu är det en perfekt årstid att börja med det här. Mm. För att det exploderar, det är billigt med grönsaker, vi får jordgubbar, vi får bär, vi får färger, vi får allt vi kan tänka oss. Så nu när många så här hamnar i ett, tycker jag, ganska tråkigt sätt att äta bara grilla kött eller korv bara för att det är varmt och härligt ute, det är fel. För nu, allt det här kommer ju nu. Allt är gröna. Jag lovar att om du bor i en vanlig villaförort i Sverige, så har du säkert 10 ätbara saker bara ute i din trädgård som du inte ens vet om. Det är det där som jag blir så förvånad över. Det här då kallar jag för presskragar. Ja. Det plockar man liksom och sätter i en vas möjligen. Om du tycker att jag ska äta det. Ja. De är lätt hallucinerande bara, så var lite försiktig. Jag skojar. Men det är inte så mycket kvar på programmet, Anders. Kör du. Kör. Jag tänkte att ni ska grunda en egen sallad här och bara köra på. Mm. Och det man ju oftast gör, du är ju lite känslig allergisk mot laktos. Eller var det mjölkprotein? Du kanske vill ha en yoghurtdressing i botten. Du tyckte inte det var gott. Det här var inte jättegott. Men ska jag täcka hela botten eller? Ja, kör lite. Ja. Med dressing på. Vill du ha yoghurt? Jag doppar med dressing. Droppar med dressing. Vi kan garnera din sallad med den där. Och sen så kan ni bara grunda med lite olika sallader vad ni vill ha för någonting. Mm. Är det här kål? Det här vita, vad är det här? Det där rättika. Rättika förstås. Ja, den är liksom, kan man ha lite i botten där. Och sen har jag liksom lite bönor. Man kan liksom variera så mycket som möjligt. Och det härliga är att börja med liksom lite tyngre grönsaker längst ner. Man kan ha lite rädis om man vill. Ni har en skärbräda om ni vill skära lite grejer också. Och sen kan man använda de här blommorna och skotten som kommer i trädgården som garnityr. Det här liksom hade jag i min trädgård som jag tycker de är jättegoda. Det är humleskott. Så den här som slår ut så här. Och de blir nästan som sparris. Så de kan man bara lätt koka. Mm. Men hur vet jag vad jag ska plocka och inte plocka? Det finns enkla liksom sidor på nätet som du kan googla dig fram också. Men de självklara är ju kirskår, spansk körvel. Det är de man kan börja med, som de flesta har redan i trädgården. Tussilagos, men de är ju nästan förbi. Är det något man ska akta sig för i trädgården? Svampen. Så äta då, tänker jag. Alltså svamp ska man ju så här generellt vara väldigt försiktig med. Där får man ju inte chansen. Nej, där får man inte chansen. Vad vill du mer ha i din sallad? Ja, är det säger att allt är ätbart. Ja, det ser inte så dumt ut faktiskt. Va? Så är det lite sparris kanske? Ja. Men brukar du göra sallad på det här sättet, Niklas? Du bara liksom slänger upp lite exakt. Random. Ja, och det som är viktigt när man ska få en varierad kost, och man ska få alla att äta så mycket olika grejer som möjligt, det är att man utmanar med beska. Mm. Beska har blivit en sak som vi har plockat bort i den moderna västgastronomin. Mm. Men i vissa länder i Europa äter man fortfarande väldigt mycket beska saker, framförallt i Frankrike. Och där får barnen och ungdomarna en mycket bredare palé och klarar mycket mer olika smaker och mat. Och det är för att man utmanar smaklökarna tidigare med andiv, l'oloroso. Den här salladen är jättebra. Så glöm liksom inte, så för att det som händer oftast, att det gör att vi går liksom mot sött, klorofyll, enkla smaker. Vi utmanar inte barnen. Vi utmanar inte våra ungdomar att äta bredare. Jag är lite mesiga där, för jag känner igen mig själv. För att barnen får ju rätt ofta det man vet att de äter. Ja, nej men alltså, jag tror att man är bekväm, kanske. Och man är rädd för att de ska bli hungriga. Är så trygg, kanske, i sin liksom matzon. Ja. Och man vill mätta barnen, inte utmana dem. Nej. Och det där är ju helt fel.
Därför eller ödet där. Ja, därför att hungrig, alltså det är inte farligt att vara hungrig. Nej. Alltså det är ju inte, det kommer inte hända någonting. Utan det är bara bra att vara hungrig ibland, för då blir man mer nyfiken. Precis som du sa, jag är hungrig, jag kan äta en maskros, jag kan äta vad som helst. Så det är bra. Och det visar sig mer och mer att bittert är också något väldigt bra för oss. Alltså bittra grönsaker är oftast, har oftast mer näring. De är bättre för vår mag och tarm. Mm. Så mer bittra saker i salladen. Vi kör i det. Ge exempel på det då, för att jag kan tänka mig att just sallad kanske man också gör på samma sätt som man ofta brukar. Ja, och att man kanske tar hemma i någon. Exakt, och man kanske tar de här grönsakerna eller de här salladsbladen som är söta i sig eller inte smakar så mycket. Och där ska man ju tänka precis tvärtom. Och det är liksom köra lite bittert i. Och då kan man ju börja med lite försiktigt början, sen kan man ju bara öka sen. Mm. Så småningom. Är det nu ogräset kommer på toppen här? Exakt. Eller hur ska man tänka? Det ska ju inte vara liksom basingrediens i sallad kanske. Men, nej, det behöver man inte ha. Det kan man toppa lite grann med. Men man kan... här är en bitter grönsak. Humlen som är lättkokt så att det blir lite så här som sparris. Men lite tunnare. Mm. Och så känner ni beskan. Mm, men det är en positiv beska. Ja, den är jättegod. Mm. Ja, det smakar jättemycket. Mm. Ja. Och där men den smyger sig på liksom. Ja. Det blir en utmaning för Maja Samuelsson att sätta vin till det här. Ja, det blir helt säkert helt hopplöst. Det får bli vatten i början. Ja. Ja. Bönorna här var ju perfekt kokade förstås, eftersom du är stjärnkrögare. Ja. Vad är rekommendationen där, tycker du? Ska man bara doppa i kokat? Ja, precis. Det, alltså, innan, så jag kör lite herrekuveri här också. Jo, tidigare så har det oftast varit så att man, när man har kokat grönsaker, att man har rekommenderat att man ska blanscha dem och sen lägga dem i kallt vatten. Men det börjar fler och fler kockar gå ifrån. Mm. Så det man gör istället är att man bara låter dem koka i en minut, två minuter. Sen låter man dem sitta vid sidan om och bli klar. Vi ska få fler av dina tips om en liten stund. Det längtar vi efter och det här ser ju fantastiskt gott ut. Hej Maja! Hej! Varmt välkommen! Tack så mycket! Vi pratade om dig förut tillsammans med Niklas för att det inte är lätt att sätta drycker till sallader alltid. Nej, det är det inte. Det finns mycket bitterhet. Och bitterhet är svårt med dryck för att det krockar ofta med beska som vi har i öl till exempel. Och det krockar också med strävhet som vi har i röda viner. Så det kan bli en ganska tråkig effekt. Men visst är det intressant att man är mycket mer öppen för bitter och beska i drycker än vad man är i mat? Ja, jättespännande. Folk älskar ju kaffe och gin och tonic och du vet, alla de här beska, bittra dryckerna. Ja, men det gör vi. Ja, jag älskar. Men jag så fort det kommer mat maten, också. Då bara... Ja, många vilken är bästa grejen vi har här som är liksom inkörsporten till att ändå öppna upp, tycker du, Niklas? Nej, men testa de här små skotten här som vi har lagt uppe på den här spetskålen med lite rabarberläsk. Oh. Man kan vara lite försiktig. Man kan vara försiktig med presskragarna. Presskragarna, jag smakade den efteråt. Den här själva liksom roten, den var ganska bäsk. Ja, det är bättre att plocka bladen. Men det får vi börja äta nu. Ja, käkar ni. Vad passar till presskragar? Jag har med mig lite blandade drycker idag. Jag tänkte att vi skulle prata och testa. Jag har med två stycken vita viner. Ett vin som inte är någon fatkaraktär på överhuvudtaget. Och väldigt fruktigt. Det är en Albarino. Det första glaset har vi en Albarino från Spanien. Och det anses som ett av Spaniens bästa vita viner. Så det har en hög syra och väldigt mycket fruktighet. Mycket exotiska frukter som melon och passionsfrukt och liknande. Och fruktighet i vin kan liksom hjälpa till. Även om det inte finns någon sötma så kan det hjälpa till att ta hand om den här strävheten utan att det blir, eller bitterheten utan att det blir en krock. Så därför har jag valt den till den här spetskålen också. Vad har du gjort med den här då? Kålen? Den här har vi bakat bara i ugnen på låg värme. Spetskålen är helt fantastisk just nu också. I olivolja? Ja. Och lite blommor också. Jag har lite blommor uppe på. Ska vi prova den här också då? Blommor på allt. Var det här Albarino, Maja? Ja, det första glaset, precis. Det är Albarino. Balbarino. Ja, det funkar ju toppen till. Det brukar vara väldigt bra. Och det är ett bra tips just det här att kliva till väldigt fruktiga viner. Och fruktigare viner får vi, om man ska dra allting över en kam väldigt enkelt. Ju varmare länder vi kommer till, ju ofta brukar vinerna bli fruktigare. För druvorna mognar mer, då får vi mycket frukt i vinerna. Så finns det alltid undantag, men det är ändå ett bra tips. Mm. Men sen vill vi ofta ha en bra syra i vin också. Och så fort vi går till varmare områden så brukar också syran försvinna lite mera. Men det här är en druva som håller en jättefin syra även om den blir så fruktig. Det är en druva som man inte tänker på så mycket. Ofta väldigt prisvärd. Kostar inte så mycket pengar. Mm. Det är ju jättebra tips. Mm. Billig och god. Det är bästa kombon. Som sallad.
Eller hur, Niklas? Exakt. Mm. Mer sallad till folket, ja. Men jag tänker på kål. Har ju blivit jätteinne att äta. Ja. Men det blir man väl jättelycklig av. Kroppen. Absolut. Mm. Det är en väldigt bra råvara att fylla ut. Om man vill köpa, laga lite kål eller selleri eller så. Det är en sån här fyllig grönsak. Mm. Alltså om man äter mycket kött, så om man vill dra ner på köttet lite grann och öka någonting som är lite tillagat. För det som händer oftast med grönsaker är att vi ofta äter dem råa, eller vi äter dem i sallad, vi äter dem i gurka. Nästan 90% av allt grönt eller frukt, det bara handlar bara i sallad eller så här. Så det är därför det är viktigt att man kombinerar när man gör en sallad med någonting kokt i. Kokt sparris eller kokt haricots eller kokt spetskål, så det fyller ut salladen lite grann så att man blir mätt. För att många käkar en sallad och så nu ska jag vara nyttig, så äter man en sallad och sen så typ 45 minuter senare så har man blodsockret ner under liksom trappan och så. Det är en chokladboll. Exakt. Tar man en Snickers på 7-Eleven så man kör den då liksom. Det är spännande med den här salladen att du har valt som lite såna saker som man kanske inte brukar äta då, lite det vi kallar för ogräs, för det är ju så här överraskande smaker i salladen, att det är saker som man, oj, vad var det här för någonting? Exakt. Som är rätt angenämt. Ja, och det är ganska kul att få barnen att gå ut och plocka lite ogräs och så där, lägga i salladen. Det är en ganska rolig grej. Det händer någonting hemma. Ja, det är en fin liten aktivitet. Det är lite spännande. Ja. Vi har ett stort glas här. I det stora glaset så har vi en lite mer klassisk druvsort som heter Chardonnay. Och det här kommer faktiskt från Nya Zeeland. Och det här är en superhärlig Chardonnay. Det kommer inte från Nya Zeeland, det kommer från Australien. Men ön nedanför Australien, Tasmanien. Vilket gör riktigt, riktigt bra viner. Det är ett område som kommer väldigt mycket. Och här har vi en del fat. Så det är ganska kul att jämföra de här två vinerna. För här har vi plötsligt det första vinet var helt utan fat. Och det andra vinet är ganska mycket fat. Mm. Vilket ger den här smöriga, nötiga karaktären. Så det är helt olika typer av stil på vin. Mm. Som funkar ofta väldigt bra också till det här spetskål som vi ofta kanske kör med en del smör. Vi lägger kanske på ost, nötter. Det är ganska vanligt att vi gör det. Och tillsammans med det brukar ju funka jättebra med den här. Men Chardonnay har också mycket. Tasmanien, även om det är ett svalare område i Australien, så är det fortfarande mycket sol. Vilket ger också mycket exotisk frukt som också brukar gå bra med bitterhet. Fat kan annars vara något man ska vara lite försiktig med när vi har bitterhet i mat. Mm. Och det sista glaset här, Maja, det var... Ja, det är lite coolt. Det är alltså den här rabarberläsken vi pratar om då. En biodynamisk rabarberläsk. Jag har hittat en jätterolig liten affär som man kan köpa mycket läsk i, så det är kul. Och här har vi lite sötma. Och det är också jättebra när vi har bitterhet. Fast ändå, det här är vuxenläsk. Rabarber har en ganska vuxen smak. Det finns en liten bitterhet i det här också, fast det finns lite sötma som tar hand om det. Och väldigt syrlig och härlig. Alltså, det här kan jag dricka hur mycket som helst. Det var jättegott. Ja, men det är lite roligt. Ja. Och så är det lite coolt att bara ställa fram en läsk på bordet. Men jag tänker mig också som ett avslut på en middag härligt istället för dessertvin. Ja, alltså ställa fram ett sånt här och liksom få igång en liten sockerkick innan man går ut och festar. Eller avslut på Nyhetsmorgon. Hörrni, stort tack för att ni kom. Både Niklas och Maja. Tack så mycket. Tack Anders. Ja, tack till dig också. Ja. Nu, jag kramar om dig trots att vi kramas jämt. Men det kan man väl göra. Ja, vi ses igen. Ha en jättebra fredag. Ha en bra helg alla ni som har tittat. Vi syns. Det var jättegott. Chardonnay var ju...